Ska min herre åka med? Nej tack, jag väntar en vagn till. Vissa de äter vad som helst. Jag har aldrig sett någon äta på det sättet förut. Hallå, finns det någon som kan hjälpa mig ur glaset? Jag slänger av dig om du inte hoppar av snart. Ja, så där rörigt liv finns det de som har. Tänk de som lever med det varje dag. Det kan inte vara lätt. Det var det jag ville symbolisera med den här filmen. Därför gjorde jag den lite sådär. Tråkigt och mörkt är det ute. Det är bara att ta nya tag för det.